poängavgörande, vanvittig, unstoppable, flyende, fire, mor, gud, det vet jag inte riktigt. Ja, det är många fina. Kalle, vi bad vores fans på Instagram om at beskrive din form med ét ord. Allerførst, hvis du selv skulle beskrive din form med ét ord, hvad skulle det så være? Nej, men den er fin. Fint, skulle jeg sige. Nej, men den er stærk for tilfældet, så jeg er tilfreds. Så stærk, så det skulle være dit ord. Skal vi om sige. Der er kommet næsten 300 kommentarer på Instagram. Hvis du lige får lov til at scrolle lidt igennem, hvad har folk så skrevet? Jo, der er mange gode. Fremragende ser jeg. Det er godt. Det anvender jeg selv meget, det ordet. Så det er fint. Plankeværk har jeg hørt inden også, så den kan jeg lide. Verdenklasse. Exemplarisk. Dopt. Dopad, ja, det kan man også ta. Men det er jeg ikke. Spallemann har jeg hørt også, den er fin. Ja, ostoppelig. Ja, Spider-Man fick jag sett, så det Seca kallar mig det nu också, så det är ett gott namn att ha, tror jag, som målman faktiskt. Outstanding, alltså det är många fina, legend, alltså det är många fina kommentarer, så det är ja, tack snälla för alla kommentarer. Det är gott för självtilliten och för hållet också att vi tar dessa poängen och att jag får hjälpa till lite också, så det är perfekt. Det värmer gott i hjärtat. Har du en favorit? Nej, det är många fina. Men plankeverk är fint. Plankeverk är bra.